Nu ska vi tala om skägg. För imorgon så äger skägg SM rum i Malmö i Skåne. Och det är inte mindre än 10 skäggbärare som har kvalificerat sig hela vägen till finalen. Våra vi har 3 på besök här. Ja, nämligen CC Topp. Välkomna. Kenneth Grönvall, Carl Fredriksson och Tobias Elin. CC Topp, lyssnar man extra mycket på CC Topp om man har skägg? Nej, det finns inget sån koppling. Är det inte jag i alla fall? Nej. Skulle ni vilja säga, i Stockholm så finns det en väldigt tydlig skäggtrend. Är ni en del av den eller är ni en oberoende skäggbärare? Man vill inte, jag har lite dåligt koll på trender faktiskt. Jag vill ju säga att det inte, men lite undermedvetet så börjar man att spara skägg i och med att trenden kom. Jag tror det faktiskt. Ja, hur börjar det egentligen för dig? När börjar du spara ditt skägg? Februari. Ah, då har du en ganska säga, kraftig skäggväxt. I år? Ja. Mm. Jaha. Ja, så det blev bara att jag sparade. Och... Du då? Ja, det var säkert 6 år sedan någon gång. Ja. Och du har kört? Ja, jag vet inte. 8 år sedan jag tog bort det helt, så tror jag det ungefär. Men det är väl ett år ungefär. Vilka kvaliteter i era respektive skägg är det som har gjort att ni har kvalificerat er ändå till finalen? Jag vet inte riktigt. Om de har gått på någon helhetsbild eller... Ja, handlar det om liksom grooming eller kvalitet, form? Vad tittar de på? Jag vet, det är lite olika... Typer av skägg. Ja, jag tror det. De har kastat ganska bra där, tror jag. Mm. Vad är det bästa med ditt skägg, skulle du vilja säga? Ja, men det är ju ganska tätt. Känns ju bra, faktiskt. Vilka är nackdelarna? Gräddtårta är uteslutet. Ja, semla, mjuklass i strut går inte så bra. Mjuklass också? Ja. Aj, tusan. Nej, det är ett skummelatte kan vara jobbigt också. Det är ett högt pris man får betala. Ja. Äggula. Var börjar skägg? I ditt fall så går skägget nästan ihop med håret. Ja, jag tar det väl hela vägen upp. Och... Över örat? Ja, eller vad man ska säga. Okay. Men ni har väl liknande så att säga, form på era rakningar. Hur bestämmer man sig för vilken typ av skägg som passar bäst? Det tror jag man känner efter själv bara. Så har det i alla fall varit för mig. Jag har aldrig varit hos någon barberare eller så heller. Utan det är bara jag själv som har klippt. Nu har ju ni alla mustasch också. Ingår det i helheten? Får man vara med även om man inte har mustasch? Det tror jag de har tittat på också faktiskt. Mm. Ja, det tror jag. Om man har mustasch eller inte. Och det gillar man ju att svänga till. Så skägg utan mustasch är lite larvigt, är det inte det? Men vad krävs det? Ja, vi är skepparkrans. Ja, men den där som är under hakan, så här, den är ju fånig. Ja, den är ganska rolig. Med en beige polotröja till. Det kan jag tycka att det är ganska intressant. Men vad krävs det för omhändertagande då av den här typen av skägg? Det är väl lite grooming på morgnarna. Vad gör du då? Det är mest bara tvätta och olja in det. Har du några speciella schampon eller är det liksom... Nej. Inte direkt. Välla som liksom knådas bara ner i skägget. Handtvål och handtvål. En bra olja. Mm. Brukar vara det som räcker. Mm. Ja, det är samma för mig faktiskt. Ja, det finns en uppsjö produkter som man kan ju falla in i den här produktfällan också. Begår omgivningen integritetsbrott mot skäggbärare? Det vill säga går fram och rycker den i skägget? Det händer ganska ofta faktiskt. Det är så? Ja, man trodde inte det, men det... I början var det ju lite roligt. Men det är inte alltid så kul. Det är otroligt ohyfsat. Ja, lite så. Många är snälla och frågar ändå. Kan jag få känna lite? Då är det ju lugnt. Får jag klappa skägget? Ja, lite så är det. Det är som en hund som hänger med. Du får fråga farbror om du får klappa skägget. Ja. Men vad intressant. Men hur länge tänker ni ha de här skäggen då? Tills jag inte trivs längre. Ja. Så det får sitta kvar. Gör skägget att man klär sig på ett annat sätt? Eller huvudbonad kanske? Ja, men exakt. Jag har alltid velat haft hatt. Förut. Det är snyggt. Och det passar inte jag i utan skägg. Men nu när skägget kom, då passar det bättre. Mm. Så det känner ni att ni får någon form av pondus med skägget också? Nej, inte direkt. Gentemot de som inte har så bra skäggväxt kanske man kan. Ja, då kanske man lägger lite före där. Nu kan ni kalla dem fjun. Nej, man behöver inte säga någonting. Ja. Vad kommer hända imorgon då? Det här är ändå finalen. 10 personer deltar tillsammans. Är ni nervösa? Laddar ni på något speciellt sätt? Jag laddar inte alls. Jag tänker det, jag tar det som det kommer. Det är en rolig grej. Må bästa skägg vinna. Ja. Ja, så är det. Vi ska ju tillägga att det här alltså en del av... Det finns en välgörenhetsaspekt på det här också. Det kommer skänkas pengar till välgörande ändamål. Vilken är den största matresten ni har gått omkring med på stan i skägget? Har det hänt någon gång? Popcorn.
Det är ingen mat då kanske, men... Ja, men popcorn ser nog rätt ut. Ja, men det hängde in ett par timmar i alla fall. Finns det andra användningsområdet för skägget? Min son håller ju tag i skägget så här, när man bär omkring honom. Alltså med säkerhetslinja? Ja, precis. Vad intressant. Det blir som en... Ja. Ja, det är väldigt fascinerande. Jag undrar om jag skulle kunna få ta lite på ditt skägg. Ja, det kan du få göra. Jag måste ju känna efter. Jag har inget sånt här skägg än. Det är väldigt mjukt alltså för att vara skägg. Har alla mjukt? Testa alla. Om det är någon skillnad, du kan ju vara domare då. Nu kändes det läskigt plötsligt. Oh. Ja, nej, det var lite torrare ditt skägg kan man säga. Så nu går det runt. Skämtar ni mycket inför SO nu om det blir jämnt skägg? Han som kom och satte på oss myggorna utanför sa det. Han gjorde det. Ja. Ja, vi har sån humor här på rutan. Hörrni, lycka till då. Ja, hur många år till ger ni den här skäggtrenden som pågår just nu? Ja, den kommer alltid finnas. Du tror så länge man trivs i skägg så kommer jag. Ja. Det känns lite tidslöst tycker jag faktiskt. Mm. Skäggtrend eller inte, så länge man är bekväm med det så kommer det vara kvar. Ja, värmer det på vintern också? Ja, gör det. Mm. Jag som kommer från norr märker jag det. Ja, du gör det. Var kommer du ifrån? Östersund. Ja. Så vi hade snöstorm när vi åkte igår så att... Och då står du där i motvinden bara i skägget. Jag tar det. Och ser glad. Håll i skägget, säger man då. Tack snälla för att ni kom hit. Hjärtligt lycka till. Ni kan väl ringa och tala om vem som vann också. Mm. Absolut. Och då...